Hej och välkommen till den här videon. Till den här videon, vad heter det? I den här videon kommer vi göra typ, istället för att nu kommer det inte bara handla om Multiplayer eller Warzone. Nu kommer det handla om bägge två tydligen. Och typ det där, om jag skulle typ jag kan säga så här. Om vi skulle göra, eller om jag skulle lägga något butik på Warzone och du vet det här i Modern Warfare som man kör, du vet Warzone, du vet den som man kör för att du vet när man börjar från ett flygplan och sen ska man har man bara en pistol och sen ska man leta efter vapen. Det jag menar, det är den uppdrag jag menar Warzone. Ni ser där att det är typ som en storm eller något. Men ja, och typ detta, om jag skulle ge Warzone ett särskilt poäng och Multiplayer något poäng, då skulle jag säga att Multiplayer får 10 stjärnor om man räknar det som flest stjärnor. Skulle jag räkna att 10 stjärnor får Multiplayer. Warzone får 3 stjärnor av mig. Det är varför jag tycker att det är dåligt att man kan inte börja med att ha i Warzone, är det dåligt tycker jag. Varför man kan inte man får, det är typ nästan som i Fortnite, att man inte har några vapen, att man får vapen sen när man har börjat, vad heter det, man får vapen sen när man har land, eller i Warzone börjar man, får man vapen med att leta efter såna här stora vapenlådor. Får man leta efter och få för att hitta vapen. Måste man göra typ som i Fortnite. Men plats i Fortnite är det kistor man letar efter. Bara två olika saker, kistor och vapenlådor. Eller heter det vapenkista kanske. Ja, okej. Men så är det. Men i alla fall. Och det som gör att jag gillar Multiplayer mer är att man kan, i Multiplayer kan man använda de vapnena som man gillar att använda, de vapnena, eller inte bara man gillar att använda, men de vapnena då, typ när man är i Multiplayer, då typ ibland händer att man börjar med en lastbil som är på marken, som har börjat från en lastbil. Ibland händer det bara att typ att man är en helikopter. Sen typ landar helikoptern på marken och sen börjar typ på marken hela tiden på Multiplayer. Och där på Multiplayer har man sina vapen som man har valt att använda. Du vet, eller inte valt att använda, men vapnen som man har typ som man har och de som man har fixat ordning att ha vapnen som man gillar typ förbrättningen och allting som man har fixat. Du vet de där vapnen som man har här på listan. Det är som jag håller på just nu är typ nästa runda jag dör så kommer jag typ använda sniper istället för det vapnet jag brukar använda som jag håller just nu. Okej, det där vapnet som jag håller just nu, det har jag gjort lite ändringar på. Så jag märkte när jag gick in idag in på Call of Duty, märkte jag att jag fick en ny grej till mitt vapen, att jag kan få ett längre rör till mitt vapen, till mitt gevär, att mitt gevär har ett längre rör, så om när den håller på och fixar skjuter eller när, jo, när det där röret som jag pratade om, den kommer när jag skjuter, då kan jag träffa kan skottet, eller jag vet inte hur jag ska säga det som ett exempel, men i alla fall jo, typ det här att röret som jag pratade om, som jag har fixat på det här var på vapnet som jag hade innan jag dog förstås, men på mitt gevär, den är typ längre, typ när man sätter på det där gör röret längre, så blir det att skottet kan skjuta, kan träffa från längre håll typ. Typ som exempel. Och det är inte bara ett exempel det där att den träffar från längre håll, utan det gör den också. Men det finns såklart en gräns hur långt den kan nå förstås. Men i alla fall, men den ska nå från
ett bra håll helt enkelt. Men inte lika långt håll som en sniper antar jag inte, men i alla fall ska den nå långt då. Men den här min sniper har jag inte fixat ordning så mycket, varför jag har ju inte fått några extra grejer jag kan lägga till det här vapnet, bara skinnet alltså. Så det här var snipern, jag är lite osäker, jag brukar inte använda sniper så mycket, så jag vet inte hur bra min sniper är. Och min sikte kanske är dåligt med sniper, men jag har bra sikte när det gäller gevärsvapen. Men och pepparvapen förstås. Pepparvapen är man skjuter väldigt fort såna vapen. Alltså skjuter väldigt fort. Och skjuter och så ser om det där skjutvapen man skjuter väldigt fort. Är jag bra på till och med också. Det jag tycker är dåligt med sniper är oftast att bara skjuta ett skott så måste man ladda, skjuta ett skott så måste den ladda, skjuta ett skott så måste den ladda om hela tiden. Det är alltså seriöst irriterat alltså. Så jag använder inte så mycket sniper, varför jag tycker det är så, det är ett dåligt vapen tycker jag. Jag tycker den tar bra med skada, men jag tycker det är dåligt att den laddas om hela tiden. Det är oftast det, i många spel över de laddas om. Typ kanske i verkligheten också, jag är lite osäker, jag har inte använt vapen i verkligheten. Jag använde en jag har testat att skjuta min pistol i verkligheten. Men då var typ när jag var hemma hos min pappa när jag var liten, jag var typ kanske 14 år eller något. Och då bara typ när jag fyllde år, jag minns när jag fyllde år, då bara önskade jag mig bara, jag vill ha ett vapen. då fick jag följa med min pappa och bara till och köpa ett vapen. Fast jag var inte min del att ha ett vapen, så fick jag ändå ha ett vapen. Och så fick jag hänga med min pappa och skjuta på en skjuttavla när jag välde ett vapen. Och det jag välde det vapnet var tydligen ett vapen som heter, vad heter det vapnet? Jag kommer inte ihåg namnet, men det var i alla fall en pistol. Det var bara när man laddade om den hela tiden. Jag var tvungen att hjälpa min pappa för att ladda om vapnet. Det var så segt att ladda om vapnet alltså. Men jag har inte använt ett vapen på riktigt så, men det var bara när jag var mindre. Nu ligger vapnet och skräpar hemma hos min pappa. Varför jag åker inte hem till min pappa längre, varför jag tyckte jag slutade åka hem typ 2016. Det var då jag slutade vara hemma hos min pappa och fortsätter vara bara hemma hos min mamma hela tiden. Det finns några grunder varför jag slutade vara hemma hos min pappa. Det var varför min pappa slog mig. Men hemma hos min mamma är det lugnt, så där trivs jag bra. Men det var länge sedan, varför det är ju en, det är ju 2020 år. det här med då också vänta lite. Jag tycker också att med det här vapnet att hålla in den här fan, vad är han? Fan är det? Aush. Jag hade ju jag trodde det var skyddad bakom trädet. Men det var kanske, eller så hade han bara tur där. Varför jag kan inte få så bra sikte, bara typ att den till, från där hållet måste jag vara liten som en myra så faktiskt. för mitt håll skulle han också vara det. Men han kanske hade ett jättebra sikte, så han skulle träffa från vilket håll som helst. Han kanske är så bra att träffa skottet så typ lika väl långt som en sniper sikte. Typ. Att han skulle inte behöva skruva ett sikte ens. Så bra kanske han är på sikte. Men han faller. Så verkar det som det inte, att vi inte får så många kills helt enkelt i det här vi kör just nu som heter Warzone. Det är
verkar inte bo inte så mycket kills just här, men det är bara varför jag kör inte Warzone så mycket. Jag kör multiplayer när jag var bara för jag tycker multiplayer är mer roligare. Ska vi se, då kommer själva multiplayer kommer komma på typ kommer här på slutet sen i den här videon. Visas upp lite mer på slutet. Vi får hoppas att vi får en jävla kille här. En jävla kille här. Där. Är det där isen? Kan det där vara isen hans flagga? Fy fan, alltså isen här. Det känns bra att dricka lite grann. Och så varmt. Ja. Det som oftast är det som det kommer i det här så igår när jag försökte streama typ, vet du vad jag tyckte var det tråkigaste med streamen faktiskt? Alltså att börja lagga mitt i streamen. Det tråkigaste alltså. Tråkigaste att möta på är oftast när det laggar. Bara, när jag börjar lagga då, tänk bara, nu är det en fiende nära, nu typ, tänk bara, en fiende, och så först när man ska skjuta, då laggar det bara, att vapnen bara, att man är bara fram och tillbaka med gubben, då bara, fan, då är det såklart att motståndaren har en chans, alltså när det laggar, alltså. då är det fan, helvete alltså, när jag ska lagga, alltså. Men alltså, fan, varför laggar det, laggar spel ibland, alltså, gör det, ja. Skumt alltså. Men typ verkar som vänta, såg jag inte någonting som sprang där, sprang jag där, se om jag där, vad fan kan han sluta springa, vad fan, var kom skottet ifrån, får se här nu. Jaha, det var någon som tog ett smygsikte där alltså. Fy fan alltså, då kunde jag inte slutföra mitt skott där alltså. Undrar om jag någonsin fått någon jävla case här. Ska vi se här. Fan. We have failed. Return to base. Jag började fundera på en sak. Undrar varför många flera spelare ger flera av mina vänner, flera av mina online kompisar gillar mest att köra Warzone. Jag gillar mera att köra multiplayer. Undrar vad som gör att de gillar med det mer än det. Det är lite konstigt. Jo, just det. Jag lyckas stilla bara på 2-1 kills, såg jag på listan. Jag hann inte se riktigt, han försvinner innan dess. Ska vi se, där har vi det där kraftigt. Där, laddar och laddar. Ska vi se, letar vi efter det här. Ska vi se här. Jag går in i Warzone igen då. Kör en sista match. Plast väljer en annan, något annat att köra, men först tror jag vill fixa eller kolla eller kanske fixa till lite emellan. Du vet, vapen alltså. Ibland behöver man fixa sina vapen. Man måste inte, men kan vara bra. Ska vi se.
Och just det, jag minns någonting. Att när jag typ... jag skulle lägga ut en video igår. Och då var det typ en musikvideo jag gjorde på Need for Speed. Och vet du vad som var det tråkigaste som hände från YouTube? Den musiken som jag lagg ut. Tydligen stod det bara när jag lagg ut en video. Vet du vad det var? Då fick man meddelanden på mail där det stod bara... att bara... Att videon är ej tillgänglig i Sverige alltså. Jag gjorde ju videon i Sverige. Och då är musiken är ej tillgänglig i Sverige. Ändå, den musiken jag lagt till, den visas ju i Sverige. Och hur kan inte den videon med musiken vara tillgänglig i Sverige? Det var det som stod i, det som stod i mail var att din video har blockerats grund av att den här musiken är ej tillgänglig i Sverige, stod det. Men fan, musik kan inte vara ej tillgänglig i Sverige heller, inte i andra länder heller. Är det något slags uttryck de försöker uttrycka med eller? Jag förstod inte riktigt deras tal där, men i alla fall det som jag missförstår, eller det som jag förstår det som att missförstå mig som de försöker säga till mig är att inte musiken är tillgänglig i Sverige, vad jag missförfattar det som. Men om de menar, om jag missförfattar rätt vet jag inte. Men det var i alla fall stod i mejlet. Så jag tog bort videon därifrån, varför jag tänkte om den är blockerad så är det ingen idé att använda musiken alltså, i den där Need for Speed videon. Så tog bort den. Sen hittade jag några musiker som man kunde ladda ner som fanns från, vad heter det? Jag hamnade där jag gör typ lättaste sättet att förklara det jag tänker säga nu. Måste jag bara då måste jag berätta det typ där så här. Att det som jag gör när jag gör ordning i mina videor och klipper och klistrar och sånt, då jag gör inte via dator. Men det kommer jag göra när jag skaffar mig en dator. För att spela på. Jag gör så här när jag gör videor. Jag går in på i min PS4. Jag filmar när jag spelar. Går jag in i ett särskilt program som finns på PS4 som där man gör klipper och gör videor. Där som heter Sorrow Factory eller någonting sånt. Där går jag in och sen håller jag på där har jag olika slags musikteman som finns med andra teman som man kan lägga till i video om man vill. Och för att jag skulle kunna få in musik i min Need for Speed video så gjorde jag en särskild sätt. Då gjorde jag logg till alltså en musik som tillhörde den Need for Speed, så det var typ som en soundtrack-video istället för så och när jag lagde till den i YouTube-videon då fick man ingen med den, så det betyder den är tillgänglig. Så det var lite konstigt med den från YouTube, tvungen att ta bort den, fixa en ny video och så var det korrekt på YouTube. Men det som det är i alla fall en sån den sidan jag använde på att göra tillverka mina videor på PS4, att den sidan är gratis. Man behöver inte betala massor av pengar i månad för att använda den sidan som man brukar göra på vissa data enheter. Så det är gratis helt enkelt att hålla på med den sidan som jag använder på PS. Nu när jag i den här efter den här matchen känner jag mig klar med. Och nu
hade jag tänkt att visar upp en video på det jag brukar köra. Det där som kallas för munter player. Och nu ska vi köra det här munter. Player. Kör munter player ska vi köra. Nu ska vi köra det där som jag tycker är kul alltså. Så, nu ska vi se här. Nu håller den bara på och söker efter en player alltså. Ska vi hitta en server här? Nej, den där vill inte jag köra. Inte idag i alla fall. Nej, det finns ingen anledning. Jag bara känner mig för att jag vill köra en annan. Ett annat. Ska vi se här. Ska vi se, jag står sådär. Kom igen. Ladda fortare, please! Men gå aldrig in i en gris. Sådär ja. Nu har den laddat klart. Nu är jag nästan i alla fall. Den har hittat en server. Men nu ska jag... Nu laddar den bara spelare. Så. Om några sekunder så kommer det starta. Nu startar den. Hör ni? Det är någon telefon som ringer oss någon. Nu ska vi se. Vi får här. Nu ska vi se. Som oftast vi... Ska vi se här. Var det? Oh fan. Där. Det var dubbelt. Triple players var det typ. Det är en trippel där. Att det är tre spelare. Dubbelt. Ja, det är dubbla spelare. Så de var dubbla spelare, trippel från början när jag sköt honom, men när jag dödade honom så var de två stycken där inne, utom jag inte visste något. men det är inte alltid man får reda på en, för att man ska kunna få dö på bägge två så måste man väl veta att de är två. Vi ska se här. Där. Så. Där kan man se. Det kommer frist när jag sköt han där uppe. Så kom det ändå sköt där alltså. Vart det där? Ett bakhåll som jag brukar kalla det för. Ska vi se, han kom upp hit. Ingen, vad fan, vad skjuter de? Måste ta en spruta. Där hade vi nära. Vilken tur sprutan kunde varit äntligen den där som jag kallas för Steep. Att Steve äntligen var klar innan han kom, så jag var, som vi kan säga, vi hade tur där. Ska vi se. Fan, var det ingen uppe på taket som folk kom ut alltså? Springa hit och se om vi kan finna det. Vad fan, det var jag, var ingen på taket? Jaha, han kräpper med steg, alltså han kom upp för frisk när vi kom alltså. Det är förklarat så att inte vi såg någon där också. Var skjuter han ifrån alltså? Jag tyckte jag... Hörde jag någon som sköt? Vad fan? Det var ju en spelare som du, ni såg väl, jag såg i alla fall att det var en, när jag tänkte springa igenom porten där, så det bara, fan, en spelare. Jag smyger fram med det här med k-pistan. Då bara för frist när jag kommer att smyga, då bara frist när jag skulle smyga förbi, då bara smyga och skjuta. Då kom den och sköt bakomifrån och så. Fy fan alltså, då kunde jag inte utföra det där skottet alltså. Kunde jag inte överraska playersen. Ska se här. Vänta, var kommer det där?
ska vänta. Funderar på om jag ska vända siktet mot fönstret kanske. Need backup at Alpha. We lost A. Enemy at the warehouse. We're on Alpha, stand by. Det gör så. Nej. Det är lite osäkert. Securing Charlie. Right behind you. Oh, vi borde ha väl senare gjort det där jag tänkte på, du vet, men det. Men borde jag ha haft den kvar där istället för att vända den igen. Det var smart plan av mig att börja tänka på att ha vapnet på fönstret. Men jag borde ha tänkt på att fortsätta lite längre. Eller det kanske också skulle vara för skadat kanske också. Vi ser. Jo, vi går. Se, det kanske finns ett gömställe här så vi kan överraska. Det är som strunt det. Jag tänkte att vi skulle inte göra det. Jag skulle se det. Eller vänta. Sen. Senare kanske vi går in i. Genom till fönstret och bara. Eller inte genom. Står där uppe. Jag sprang upp den trappan. Kanske. Jag kan leta efter gömställen där senare. Vi gör det på. Jag tänker att. Fan! Kommer den snubbe där! Men förresten, jag tänkte att jag siktar på så jag kanske kommer någon till, men då kommer en till där, jag borde sikta mera där. Fy fan. Ingen dubbel. Det var ingen där, det var tomt. Oh shit, där var det till en där uppe. Jag kastar bomben för särskilt skull. Typ, så han inte kommer efter mig. Typ, för kanske var lite fel att sticka. Men, eller det finns alltid motståndare någon annanstans. Försökte jag hålla koll lite extra typ på det hållet och det hållet. Och fan, och för fris. Så kommer det nog från där hållet. Fucking. Shit. Ska vi se här. Där kanske det här. Securing Bravo. Fan, varför står han där? Kan inte han sätta igång och sprida lite grann? Jag blir skjuten. Jag tänkte säga, om jag blir skjuten nu så kommer jag fundera på att gömma mig. Och skjuta fienden samtidigt som jag gömmer mig. Tänker jag leta efter det här. Det där kanske är det rummet som jag var hos förut kanske. Det är rummet som jag var förut hos det där jag gick upp och trappade. Kanske jag ska till sen. Vi gäller sen kanske. Får se. Oh, det var bra nära ögat där. Ja, det är nästan sjukt.
Så, nu går vi upp för trappan här. Say half two. Retake. Inga players, inga players. Vi ställer... Oh, då kom den fel mitt på och kommer nacken på oss och så bara kommer vi mitt då kommer vi in hit alltså och då bara tog vi tur att vi lyckas skjuta honom först. Nu ska vi överraska playersna. De springer förbi och skjuter vi. Vi skjuter faktiskt. Där hade vi nära, vi var nästan nära att dö där. Oh shit, där höll jag på att spränga mig själv. Varför springer han bara fram och tillbaka? Men alltså kan du sluta springa fram och tillbaka och bara slåss istället! Yes! Äntligen! Den jävla musen sköt egentligen. Alla fall fick man vinna då. Nu ska vi se hur mycket skottlossningar vi har här. Nej, jag föredrar att jag inte fick så många. Jag gissar på 9 kills. Gissar jag. Japp, så bara 9 kill. Jag får räcka gott och väl då. Men i alla fall... Ja, men... jag skulle vilja ha fått 12 kills. Eller mer än så, men det vart inte så. Men tack för att ni tittade. Like gärna videon och ses!